bra, Elis? Nej, vi kollar runt lite grann. Vad är det här för något? Vad är det? Kan du välja den, är den vilken du vill ha med? Ingen eller din? Vilken du vill ha med? Jag avskyr båda två. Båda två, kolla på de här stora fingrar. Ni har väl AirPods? Det hade varit fint. Fina hörlurar. Men det är hörlurar som man inte behöver någon sladd för att höra. Ja. Det är som hur har hörlurar utan en sladd? Jag har sådana, men de är sönder. AirPods. Karol har AirPods. Jag har hörlurar som man inte har någon... Mamma. Vi kollar. Nej, då kan vi inte gå och köpa. Nej, vilken hörlurar? Är de här, tycker jag? Snygga hör. Jag vill ha en AirPods. Men alltså, jag kan ta så. Jag kan ta det. Mamma, vi kan gå. Vi kan gå till cykloppaffären. Vi går och lite köpa. Köpa då på Bambi. Vad är det här som händer? Nej, vad är det här?